Här. Välkomna till Hur kan vi verka för ett innovationsstöd i världsklass? Och alla seminarier här på arenan Uppsala växer kommer att livestreamas och även fotografier kommer att tas och läggas ut på sociala medier, bara så ni vet. Vilka strukturer och aktiviteter underlättar framväxten av ett innovationsstöd i världsklass? Hur samspelar den nationella och regionala agendan för att utveckla miljöer som främjar innovation och entreprenörskap? Och hur har samverkan mellan aktörerna i Uppsala skapat ett av Sveriges starkaste regionala innovationsstödssystem? Det här är några av frågorna. Om 45 minuter har vi några av svaren. Jag heter Göran Brocknäs, regionchef för Handelskammaren i Uppsala län, och jag modererar idag. Vi ska börja med en bild om hur regeringens satsningar på testbäddar, startups och inkubation. Men också hur samverkan för att Sverige ska kunna öka innovationskraften i den globala konkurrensen. Vi välkomnar Niklas Johansson, statssekreterare, och Mikael Stamberg upp på scen. Varsågod. Tack så mycket, Göran. Så, nu ska vi se här. Nu hörs jag. Så. Tackar. Jätteroligt att vara här. Konstaterar att nu är det vackert väder och vi vann fotbollen igår, så att det är lätt att vara glad. Det är inte bara i fotboll som det går bra för Sverige, utan även när det gäller innovation. Här om veckan kom den nya Innovation Scoreboard från EU och Sverige var återigen först i EU. Och det här är spännande. Jag tänkte att vi börja liksom att någonstans när vi pratar om innovation och innovationsstöd och innovationskraft, så hur bygger vi Sveriges konkurrenskraft? Det är någonstans där vi måste börja. Och där har vi en ganska klar och tydlig bild av att Sverige måste hela tiden röra på sig. Vi måste ta till oss ny teknik, bejaka förändring, att det är grunden för att kunna vara konkurrenskraftig i framtiden. Det här är någonting som vi har gjort bra i Sverige under ganska lång tid. Och som nästan ligger i vårt DNA. Nu när vi ska prata, jag kommer att prata en del life science idag också, kan jag tänka mig, med tanke på att vi är i Uppsala, även om vi är på Gotland. Jag har ett sånt här favoritcitat som jag brukar använda, som kommer från Göran Johansson, som var Göteborgs starke man under massa år. Och innan dess så var han fackordförande på SKF i Göteborg. Och det här var när jag fortfarande var ung. Jag gick fortfarande i skolan. Och han får den här, de har just introducerat ny automatiserad lina i fabriken, och en journalist ställer frågan till fackklubbens ordförande: men är du inte rädd för den här nya tekniken, att det tar jobben ifrån dina medlemmar? Och hans svar var: jag är inte rädd för ny teknik, jag är rädd för gammal teknik. Det är det som tar jobben från mina medlemmar. Och den här insikten har varit väldigt stor i inte minst svensk industri. Vi måste hela tiden bli mer produktiva. Vi måste jobba, och det här gör vi tillsammans. Hur skapar vi den typen av omställningskraft och förändringsbenägenhet i ett samhälle som säger att ja, vi måste fram, vi måste göra det nya, vi måste, det är bara så vi kan vinna och klara oss som en liten öppen ekonomi. Alla andra vägar är omöjliga. Och i det så ligger både här att folk ska vilja ställa om och folk ska kunna ställa om. Och i att vilja ställa om så ligger också att man måste ha klart så att folk ska hänga med i den här utvecklingen. Vi måste förstå att strukturomvandling, olika nedläggningar, det kan slå hårt mot orter, mot individer. Därför behöver vi system som gör att det här fungerar. Att man inte personligen blir liksom, får gå från hus och hem. Jag kan förstå de som protesterar mot nedläggningar, mot förändringar, om jag inte får utbildning till mina barn, om jag måste gå för mina hus och hem. Men vi vill ju att samhället ska förändras hela tiden, och då måste man kunna gå från nya jobb, andra jobb. Och det andra pekar ju på kunna, vilket är den absolut viktigaste saken i det här, och det handlar om kompetensutveckling. Vi måste kunna ta de nya jobben som växer fram. Jag kan konstatera att så här, Sverige är idag världens femte mest robotiserade land per capita. Samtidigt så har vi den högsta sysselsättningsgraden som man har uppmätt i EU någonsin. Det vill säga att det kommer nya jobb. Liksom, jobb försvinner, det produceras, men det kommer nya jobb hela tiden. Och vi måste säkerställa att alla kan vara med och ta de här jobben. Men den här insikten om man funderar på hur jobbar vi med konkurrenskraft och innovation. När statsministern tillträdde så satte han till det nationella innovationsrådet, som pekade ut ett antal utmaningar och liksom vägar framåt för Sverige, där det viktiga var att titta på klimat och miljö. Det här är övergripande. Vi står inför helt andra grejer som befolkning. Digitalisering, som är den stora kraften som drör sig överallt i samhället. Och hälsa och åldrande befolkning.
De här är de tre viktigaste utmaningarna. Och så sa vi att det är så lätt för oss politiker ibland att säga ja. Svårt att säga nej. Vi måste bli bättre på att välja, prioritera och göra det tillsammans i Sverige. Inte minst som ett litet land. Så utifrån det här så pekade vi ut fem samverkansprogram, fem samverkansområden där vi säger så här, för att bli bra så ska vi jobba tillsammans med näringslivet, vi ska kraftsamla. Och när vi tittar på det här så ska vi säga, men vi kan inte som politiker sitta och säga att det är det företaget eller den tekniken som är bästa. Men det vi kan göra är att titta på en del av vilka utmaningar är det som inte bara vi som samhälle i Sverige står inför utan hela världen. Om vi pratar om liksom framtidens städer, framtidens transporter, hela life science-området. Det här är utmaningar som vi delar med andra. Och att när vi då valde de här områden för att kraftsamla, för att prioritera, så gjorde vi också på sätt att ja, men vi ska titta på där vi har starkt näringsliv också. Det ska både vara områden som vi ser som stora utmaningar, men där vi har starka näringslivsparter som kan ta det här vidare, skapa konkurrenskraftiga produkter och tjänster när vi satsar på innovation på de här områden. Och en stark akademi. Och få ihop det här, jobba tillsammans och se till att vi är ett litet land. Kan vi få ihop det här så kan vi få någonting att fungera. Så det här har vi jobbat med. Det har varit jättespännande. En helt annan typ av dynamik för att få ihop folk som har burit framåt. Ett av de här, och vi kan se det här liksom lett till resultat vad gäller allokering av resurser på ett helt annat sätt än tidigare, men också skapat mycket mer av korsbefruktning sektorsövergripande, vilket är extremt viktigt idag, inte minst med digitaliseringen, hur den slår till, vilka möjligheter det här ger mellan olika sektorer, så vi inte fastnar i våra egna silos och våra egna spår. Det är också viktigt för hela satsningen på Testbädd Sverige, där vi konstaterar att ja, men vi vill att Sverige ska vara ett ställe där man testar de nya sakerna för att se hur det här går. Vi kan ta såna här väldigt grundläggande saker naturligtvis, att man konstaterar, men tittar vi på självkörande bilar som alla kan liksom på något sätt relatera till, det spelar inte så stor roll om de tar fram den tekniska utvecklingen ifall inte regelverket hänger med. Så att om du har lagt allt liksom kostnader på att utveckla tekniken och sen får du inte sätta den på marknaden. Det här måste gå hand i hand. Vi måste bli agilare i hela det här samspelet mellan myndigheter, mellan kommuner, mellan landsting, mellan näringsliv för att se till att vi kommer framåt. Och då måste vi jobba tillsammans med det här. Ett annat bra exempel på Testbädd är det som vi nu gör med GS Testa Center. Jättespännande satsning. Mikael Damberg kommer vara där och inviga i augusti. Men här också hur man försöker fånga upp både stora och små företag och göra det tillsammans. Så där kan jag ju notera att jag ser en ganska stor skillnad i Sverige mot en del andra länder. Dels så har det skett mycket där de stora företagen nu i Sverige tar ett större ansvar för att koppla upp sig mot de små och ser att det här är något som ger oss någonting också. Jag menar, AstraZeneca har bjudit in ett antal företag in i Mölndal som sitt små företag som jobbar inne på anläggningen. Så att flera av de svenska storföretagen säger, nej, men det här är bra för oss. Vi ska få den här matchmakingen och få det här, och man lär ut av varandra. Så det är jättespännande och det är någonting som kommer vara bra när vi tittar på den här med testmiljöer och hur vi ska få kompetens, öppna upp strukturerna. Så har vi också särskilt nämna, vi har ju också tillsatt en speciell startup-samordnare i form av Marie Wall i regeringskansliet. Som tittar också på, för att vi någonstans så står vi ju problemet att ja, det kommer många startups. Sverige har en vibrerande startup-struktur och vi har liksom, ja, vi har flest unicorns efter Silicon Valley. Men det är fortfarande så att scale-up är ett stort problem. Hur skalar vi upp det här? Och där måste vi bli ännu bättre på att använda den offentliga sektorn när det gäller innovations- och funktionsupphandling. Vi är stora uppköpare och där fungerar inte riktigt lag. Liksom, juridiken är på plats, men nu är det massa jobb som ska göras utav alla tillsammans för att säkerställa att vi driver den här utvecklingen framåt. Jag tror det kommer vara jätteviktigt för att få såna här system att fungera. Sen har vi också den pilot inom life science inkubation som ni har utformat med Vinnova. Jättespännande det här liksom inom och tillsammans med samverkansgruppen som vi har haft inom life science. Väldigt intressant. Det här är någonting som vi följer noga och som har trevat. Här kan man verkligen koppla ihop det regionala och nationella. Och då får vi in lite mer på life science. Hur ligger jag till i tiden, Göran? Det ser bra ut. Det ser bra ut fortfarande. Jajamän. Vi vill ju att Sverige ska vara ett ledande life science-land. Vi har haft en samverkansgrupp
inom life science som har letts av Anders Lönnberg. Och då har vi verkligen fått ihop ett antal olika aktörer som har kommit med förslag, diskussioner till regeringen. Jättebra diskussion. Det här har också lett till såna här satsningar som GE Testa Center, att vi kan gå in och vara med i sånt här. Men det är också så att vi tog det här ett steg till. I februari i år så bildade vi ett life science-kontor på näringsdepartementet med tjänstemän både från socialdepartementet, näringsdepartementet och utbildningsdepartementet för att få ihop det här. För att som i alla stora organisationer, det är ett antal olika liksom silos, väggar. Vi måste få de här sakerna att samverka för att se till att vi driver det här. Och ett utav det både ledade där i Jenny Nordborg som också är på Vinnova. Så vi tar också in våra myndigheter i det här arbetet för att se till att hur kan vi jobba framåt sånt där. Och jag vet att de har nära kontakt med Uppsala som också är en sån här för att säkerställa och ha som ett bollplank i hela det arbetet som man nu gör. För ett av deras främsta uppgifter nu är att ta fram en life science-strategi för Sverige och diskutera den med olika parter för att se hur rör vi oss framåt här. Och jag kan konstatera att liksom en av dem är ju naturligtvis, vi har ju den åldrande befolkningen. Tittar vi liksom på antalet 80-åringar så kommer de, eller folk som är över 80 år, så kommer de vara dubbelt så många om 20-23 år eller sånt där. Ungefär 50% av svenska befolkningen har kroniska sjukdomar. Vi kan konstatera att 85% av hälso- och sjukvårdens kostnader går till de med kroniska sjukdomar. Så det finns så mycket att göra och vi lever i en tid där det är enorma möjligheter. Och på grund av nya tekniska landvinningar och vad vi kan göra. Och vi kan också konstatera att det är en hårdnande konkurrens om kliniska prövningar. Vi vill att det ska göras mer kliniska prövningar i Sverige. Det här är viktigt för jobben, hur vi utvecklar hela sektorn. Kan också konstatera att tittar vi på de här, liksom, vi presenterade här i förra veckan mer en del av liksom inriktningen på strategin för diskussion med ett antal parter för att liksom komma framåt med det här. Där man pekar ut tre områden egentligen. Det första är nyttiggörande av digital hälso- och vårddata. Jätteintressant, jättespännande och svårt med liksom våra strukturer, med flera olika landsting. Hur hanteras det här? Kommunal data, landstingsdata. Vi måste få ihop det här. Och det här måste vi göra tillsammans. Det är liksom så att så betydelsefullt att man här kan hitta samarbeten mellan de här grejerna. Det andra är omställning mot skräddarsydda behandlingar. Precisionsmedicin. Extremt spännande att någonstans mellan alltså ett läkemedel idag fungerar på 4-25% av befolkningen som får den. Men i och med att lite slarvigt kan man konstatera liksom att läkemedelsindustrin förut så var det lite trial and error. Man testade vad som funkade. Nu har man helt andra möjligheter att förstå vad som händer i kroppen. Och det skapar helt andra möjligheter och ställer krav på annan typ av kompetens i sektorn för hur man ska göra det här. Men det här skapar möjligheter som är helt fantastiska framåt. Så det är någonting som också är en del i det här. Och den sista delen är egentligen att integrera forskning och innovation i vården för framtidens vård. Också superviktigt. Så att jag tycker att det ska bli jättespännande att stå och prata här idag. Vi ser ju Uppsala som ett regionalt bollplank för hela life science-arbetet. Naturligtvis utifrån liksom den styrka som regionen har inom den här sektorn. Det händer så mycket, det är jättespännande. Så att, ja, jag får stanna där och tacka för mig. Ja, men jättetack. Och en applåd. Det är väldigt intressant med innovationsstödet och vi har ju en skala från väldigt små företag och många av dem blir väldigt framgångsrika när de växer till riktigt stora globala företag. Och även de små siktar ju ofta på en global marknad. Det är ju med i tänket redan från början. Vi ser ju också i omvärld egentligen hur det nu är med frihandelsfrågor på andra sätt så påverkas ju marknaden ganska mycket. Så att Sverige där det ligger med våra små företag och små resurser måste ju alla förutsättningar nå ut egentligen. Och tittar man på det här då, till exempel många regioner i Asien, de har ju paket riktade mot företagsetableringar, starta företag på något eller några dygn, attrahera internationell personal, det är skattelättnader, branschvisa kluster med tydliga mervärden och sådär. Vi tänker ju annorlunda i Sverige, men vilket är vårt vapen i den där globala konkurrensen för de som är små och kanske inte har resurser att nå ut? Hur ser du på det? En sak som vi har sett som är att vi tar våra vapen i den här, det är om vi kan göra verkligen Sverige till en testbädd.
om man kan säkerställa att det är här det nya testas inom olika liksom smala sektorer eller på stort. Både i liksom allt från labb och demomiljöer men till verkligheten. Det kan vara en riktigt stor attraktionskraft för de företagen att komma hit, göra det här därför att man testar i samarbete med andra, med små andra små företag, andra stora företag, med offentlig sektor till exempel i vården. Kan vi jobba med det? Så det är någonting vi testar mycket på. Härom veckan så lanserade vi genom Vinnova nu en miljardsatsning på testbäddar inom vård och liksom vård och omsorg och offentlig sektor för att säkerställa att vi ska se till att här testar vi det nya och vi ska göra det på ett sätt tillsammans. Mm. Och du pratar ju också om betydelsen av vår innovationskraft i Sverige och hur den egentligen har sett ut över tid. Och också den här förmågan som vi måste ha att ständigt anpassa oss till den tekniska utvecklingen. Och att utbilda för företagets och näringslivets behov är helt avgörande. Vi ser ju en av de största frågorna för våra företag är ju trots allt kompetensförsörjningen. Så många vill också till exempel kraftigt förenkla arbetskraftsinvandringen. Och jämför man med Berlin som vi besökte nyligen så kan det ta ungefär en vecka att få uppehållstillstånd för en som vill börja jobba. Här kan det ta något år. Hur ser du på den typen av frågor för de här bolagen som ändå måste ha spetskompetens och jobba mot en global marknad? Ja, men tittar vi på till exempel arbetskraftsinvandring och den här liksom hemska situationen med kompetensutvisningar vi har haft. Och liksom så här. Grunden måste jag säga så här. Ett, vi har en lag som är helt fel. Man byggde ett system där man säger att vi ska hantera högkvalificerad och lågkvalificerad arbetskraft på samma sätt för arbetstillstånd. Och vad vi har sett är att det fungerar inte. Nej. Det är skillnad någonstans på om folk ska komma och jobba som diskare eller om de ska jobba som programmerare eller högkvalificerad ingenjör. Mm. Ja, jag förstår att det är så här, men det är faktiskt skillnad. Och vi kan inte ha ett system som ska fungera lika för alla på det här sättet, för då kommer vi inte kunna hantera den här typen av grejer. Jag tror att det här är jätteviktigt. Vi behöver kompetens från alla håll och det måste gå snabbt. Det ska vara enkelt och det är någonting som vi vill ha framåt. Sen kan man ju konstatera att liksom, Sverige är ett system där liksom, när man inser att den där lagen, vi måste försöka ändra den, måste börja pilla och måste göra andra även om man inte får igenom den här typen av stor förändring som vi skulle vilja ha. Så kan man konstatera att även då så blir det ju det att ja, men konstatera att nu tog vi fram en lagförslag och skulle ändra på saker. Och då får man höra från Svensk Näringsliv att nej, nu, gör inte, lägg inte fram det. För nu har precis domstolarna börjat döma bättre. Ja. Och det är det. Nu har de börjat döma bättre. Så att, lägg inte fram något nytt förslag där. För då har vi 3 år till med osäkerhet och man vet inte hur det nya ska liksom dömas och sånt där. Just nu så funkar det mycket, mycket bättre. Mm. Och det gäller att tänka på det här, liksom, att hur ser ett helt system ut? Liksom, det är riksdagen som stiftar lagar, så har vi myndigheter som ska tolka dem och så, eller liksom applicera dem och så till slut domstolar som ska döma. Och konstatera att ja, men då ändrade sig hur domstolarna började döma under hela diskussionen och debatten kring det här. Så det är ju skönt i alla fall att det tar det. Men man blir så frustrerad när det tar sån tid. Ja, absolut. Och ibland är det ju skönt att bara kunna säga att det borde vara bättre, eller hur? Eller hur. Mm. Vi ska välkomna upp några fler talare. Jag ber dig stå kvar så länge, Niklas. Vi har Andreas Schöjt som är direktör forskning, innovation och näringsliv på Region Uppsala. Vi har Bengt-Åke Judén, vd för Almi i Uppsala. Per Bengtsson, vd på Uppsala Innovation Center och Monica Hedberg, du är programchef på UC och medgrundare av Senior Invest. Välkomna upp. Välkomna med en applåd. Och vi ska höra några korta inlägg från var och en av er, sen ska vi avrunda med en diskussion. Så Andrea, som jag får be dig börja, hur stödjer Region Uppsala Innovation genom det regionala utvecklingsuppdraget? Ja, sen 1 januari 2017 så har ju Region Uppsala just det regionala utvecklingsansvaret. Och det innebär ju att vi leder arbetet med att ta fram en regional utvecklingsstrategi för vårt län. Och en viktig del i den regionala utvecklingsstrategin handlar om att vara en nyskapande region. Och för att uppnå målen i den här strategin så jobbar Region Uppsala i samverkan med många andra aktörer. Och vi vill då uppnå ett bättre klimat för innovation och entreprenörskap i Uppsala län tillsammans. Vi jobbar för att människor, små och stora företag, nätverk, företags- och innovationsstöd, akademin, forskning, kommuner, myndigheter ska mötas och samspela mycket mer. För det är det som skapar värde i systemet. Vi som organisation gör det genom att vi själva engagerar oss också i innovationsstödsystemets organisationer som till exempel STUNS som är en unik stiftelse som finns i Uppsala län som samlar ledningen för regionen, kommunerna, länsstyrelsen, de två universiteten och näringslivet
Och där jobbar vi då tillsammans för utveckling och tillväxt i Uppsala. Vi gör det också genom att ge finansiellt stöd till organisationer och projekt som verkar för innovationsmålen i den regionala utvecklingsstrategin. Och bland exemplen på organisationer som får finansiellt stöd så finns både Almi Uppsala och Uppsala Innovation Center som är representerade här idag. Och i sitt fokuserade arbete så hjälper de oss att nå målen runt nyföretagande och att få fler globalt konkurrenskraftiga och entreprenöriella företag ifrån Uppsala. De här två organisationerna och flera andra arbetar i nära samarbete med varandra. Och där har vi en där alla har liksom en egen tydlig roll och uppgift i innovationssystemet. Vissa av organisationer sitter till och med samlokaliserade i samma lokaler. Och i och med det så har de väldigt nära till varandra. Medarbetarna träffas varje dag vid kaffeautomaten och de lär känna varandras organisationer. Och det betyder att när en ny entreprenör eller innovatör närmar sig systemet så spelar det inte så stor roll vilken ingång den personen väljer, utan vi alla aktörer känner varandra så pass väl så att vi kommer se till att den här personen hamnar rätt i systemet oavsett var han eller hon startar. Jag kanske ska stanna lite grann där då. Ja, vi har ju många områden som vi jobbar med. Vi har många intressanta där vi kan göra ännu mer. Och jag vet inte, hur ser du till exempel på Innovation Akademiska som verkar för att hela sjukhuset ska vara en öppen test- och utvecklingsmiljö för företag och innovatorer? Hur funkar det? Absolut. Innovation Akademiska är en enhet som finns inom Region Uppsala. Den är placerad på Akademiska sjukhuset organisatoriskt, men stödjer sjukvården, sjuk- och hälsovården i hela Region Uppsala att bli mer innovativ. Och egentligen i två perspektiv. Dels försöker Innovation Akademiska att plocka upp alla goda idéer som kommer från medarbetarna i vården. För det är ju de som vet vad som funkar och vad som inte funkar. Men de har ibland begränsade möjligheter att ta de här idéerna vidare. Och vad vi gör nu då med hjälp av Innovation Akademiska, det är ju att ge dem de verktygen att utveckla idéerna. Och att medarbetarna får återkoppling på en idé, oavsett om den inte går vidare eller om det är en idé som man vill då jobba vidare med. Dessutom så öppnar Innovation Akademiska upp sjukvårdens strukturer och personal, patienter, för företag som har behov av den här resursen kan man väl säga för att utveckla nya innovativa metoder för sjuk- och hälsovården. Och Niklas, du var inne på att testbäddarna inom sjuk- och hälsovården är viktiga och det är ju det vi vill erbjuda företagen, att de ska ha tillgång till den här viktiga resursen som bara vi äger egentligen. Ja. Och i det regionala uppdraget så ligger ju självklart också tyngden i Uppsala, men det ligger ju samverkansuppdrag även med de andra kommunerna. Vi har tung, framgångsrik industri, högteknologiskt bland annat i Östhammars kommun och Tierps kommun. Hur fungerar det här samspelet mellan Uppsala och de övriga kommunerna i länet? Ja, men det där samspelet är ju oerhört viktigt. Vi har 8 kommuner i länet och alla har ju sin egen särart och sina egna förutsättningar för att utveckla sin näringsstruktur och för att stimulera till innovation. Och du nämnde de klassiska så att säga, metallurgiska och verkstadsindustrier i norra delen av länet. Och vi har nu ett intressant fall där vi tittar på tillsammans med Knivsta kommun på att göra Knivsta till någon slags central hubb för passivhus. De har varit väldigt duktiga på att bygga väldigt energisnåla hus. Och det där vill vi ta fasta på och stötta dem i den utvecklingen. Och varje kommun har ju sin egen så att säga, agenda som vi ska hjälpa till att bygga på. Det är jätteviktigt att öka det här samspelet, därför att samspel är ju en av de centrala delarna. Mm. Om vi vänder oss till Per Bengtsson, du är ju vd för Uppsala Innovation Center, världens fjärde bästa inkubator och kanske navet av Uppsalas innovationssystem, i alla fall i hubben där ni också sitter. Hur ser du på UIC och era framgångar? Våra framgångar består helt och hållet på det som du spann på, Andreas. Det är samverkan. Det är oerhört viktigt med faktiskt den här fysiska samverkan mellan de olika aktörerna. Vi sitter ju samlade på ett ställe med tillsammans med Almi. Vi har båda universiteten, Uppsala universitet och Sveriges lantbruksuniversitets holdingbolag, deras innovationskontor. Vi har touchdown-platser för Connect, drivhuset. Innovationskontoren finns samlade tillsammans med oss och som Andreas sa, en gemensam kaffeapparat.
Ett arbete som påbörjas redan 2004 i april då vi flyttade tillsammans första gången. Vi har flyttat tre gånger och väljer att sitta tillsammans fortsättningsvis därför vi ser nyttan av det här. Och det bygger också på ett förtroende att man bygger upp tillit mellan organisationerna. Vi har tydliga roller i systemet. Finns viss överlappning, det måste det vara. Det ska vara så att kunden som kommer till oss ska inte falla från om han trivs bättre att prata med dig, så guidar vi dem rätt längs med vägen. Och det tror jag är på det sättet Uppsala har en dörr in där man kommer in till alla de här aktörerna samtidigt. Och vi vet vad de andra gör. Vi ska kunna varandra, olika aktörerna. Det ska inte kunden behöva bry sig om. Och vi håller oss till de uppgifterna vi har. UIC, vi har fokus på att jobba med affärsutveckling i bolagen. Vi har inga egna pengar som vi kan jobba med och investera i företagen. Det har Almi, det har holdingbolagen. Och då blir det tydliga roller hur vi samarbetar. Connect driver och utvecklar affärsängelnätverk som vi behöver som investerar in i våra företag. Och då blir det otroligt bra resultat. Då har vi lyckats att bli fjärde inkubatorn i världen. Och det är att vi, skulle jag säga, det är hela innovationssystemet som tillsammans rankas som fjärde bästa innovationssystemet i världen. Och det ska ju Sverige dra nytta av. Det ska vi använda som PR. Det ska vi trycka fram. Vi delar med oss till det från Uppsala. Använd det så mycket ni vill. Mm. För det är på det sättet vi också då lockar in kompetenser. Det är här man vill vara. Det är här man vill utveckla sitt företag. Vi hittar både kapitalet och kompetensen. Och vi jobbar inom de tre områdena du nämnde. Där har ju Sverige kompetens inom. Vi är topp på European Scoreboard vad det gäller att ha innovationer. Tyvärr är inte listan lika bra när det gäller att kommersialisera. Men det är vi på väg nu. Mm. Ja, den kommer då. Varsågod. Jätteroligt, absolut. Jag håller med. Det är så härligt att höra när någon liksom är fjärde bäst i världen. Och ni öppnar upp även från andra liksom, företag, kunder från andra regioner eller aktörer. Det gör vi. Vi ska inte konkurrera med våra kompisar som är inkubatorer i andra länder, i andra delar av landet. Men idag så jobbar vi sedan 6 år. Vi är inkubatorn i Södertälje. Mm. Vi jobbar tajt ihop med Karolinska. Och vi bjuder in och samverkar gärna med alla. Och vi delar också med oss av erfarenheter. Vi har ju fått ett uppdrag från er att samarbeta kring hur vi utvecklar life science inkubation. Så att ett bolag inom life science, oavsett vad det finns i landet, så ska vi gemensamt se till att de får rätt kompetens på en gång. Och det är så vi måste vara. Mm. Ja. Så det gäller att hitta ett system där det är lite konkurrens men samverkan. Ja. Ja, men jättebra. Så att det inte blir att liksom bara för att råka finnas en länsgräns någonstans. Så slutar saker och ting fungera. Så det är så skönt att höra när man får det att funka att det handlar om vem gör jobbet bäst. Vi har ett jätteintressant projekt som heter Växtzon där vi jobbar med 11 aktörer i östra Mellansverige. 11 inkubatorer och Science Park för att få bolag att nå 100 miljoner i omsättning. Mm. Ja, och det här är ju jätteviktigt. Och Per, vi ser ju stor potential att kunna öka interaktionen mellan näringslivet och också de som är i inkubatorn och akademin. Mm. Hur ser du egentligen på det samspelet och möjligheterna? Det är jätteviktigt för oss och vi vill ju ha näringslivet som en kravställare och de är det väldigt naturligt i det systemet som vi har i Uppsala. Om vi tar UIC som exempel så är 40% av vår finansiering kommer från det privata näringslivet. 60% är offentlig finansiering. Och det är klart att skickar man in pengar då är man med. Då ställer våra 24 partners krav på att vi levererar framgångsrika företag. Och vi får anstränga oss. Men vi levererar 9 av 10 av bolagen som blir framgångsrika. Och tillbaka till dig som satsar då 60% tillsammans med regionen, kommunerna, så har vi ett ROI på 12 gånger pengarna. Det vill säga våra bolag genererar skatteintäkter 12 gånger pengarna under innevarande år. Det slår börsen. Och det är ju jätteviktigt. Vi har ju funderat mycket på hur har vi en stabil process och bygga upp den här många år. Men vi ser ju också att många av de här bolagen också då ska ut i den här globala konkurrensen. Och ändå, världens fjärde främsta inkubator med universitetskoppling, det är ju ett enormt bra betyg. Ögonen är på er, både från andra i Sverige men även internationellt. Så hur kan vi luta oss lite mer fram och utnyttja den här positionen till strategiska samarbeten med andra inkubatorer ute i världen? Hur gör ni då? Soft landing till exempel. Hur vi ska göra? Alltså de måste hitta oss. Och vi måste se till att vi syns. Ja, vad bra. Det är ju där vi är dåliga. Där är vi ju lite... Jag tar ju i nu när jag säger att vi är fjärde bästa. Det är ovant för oss att göra det. Men vi måste ju ha den stoltheten i. Och vi...
nu känns det bra. Det är våra bolag som är fjärde bästa. Ja. Vi kan ju prata om dem. Då kanske det blir lite lättare att skryta. Ja. För det är det vi ska lyfta fram. Ja. Mm. Nu har vi testbäddarna i Uppsala också. Här är ju kanonläge. Men vi måste saluföra oss. Ja. Mm. För vi är ju trots att den bästa inkubatorn i hela Uppsala. Men just att bli den bästa i världen måste ju vara någon form av måttstock, eller hur? Absolut. Ja. Monica, du är ju medgrundare till Assignor Invest. Hur ser du egentligen på ditt arbete, investeringar i de här bolagen och också lite grann den hållbara investeringsstrukturen som vi har kring bolagen? Det är två stycken nyckelsaker som jag sagt nu idag. Och det ena som Niklas har sett att man lär sig av varann. Och då är det så här att män lär sig från tidig ålder hur man gör när man investerar. Och medan kvinnor pratar om andra saker i tidig ålder. Och det säger sig också själv att när man inte speglar hälften av samhället så ser det komplicerat ut. Så det man behöver göra det är framförallt att hitta kompetens och lära sig hur man gör om vi ska skapa flera kvinnliga investorer. För vi behöver göra det för då kvinnor investerar på ett annorlunda sätt än vad män gör. Och det är också i olika typer av branscher. Men sen så är det också det att unga kvinnor behöver flera förebilder för att våga starta företag och för att våga tro på att man ska kunna göra någon nytta och någon förändring i samhället. Så. Hur synliggör vi de här förebilderna? Alltså det finns ju väldigt många olika sätt att göra det på. Man behöver lyfta fram de här kvinnorna som har startat och drivit större företag och som har lyckats med investeringar. Men framförallt så behöver man prata om det här. Det här är ingen rocket science. För har man jämställda styrelser och jämställda företag i ledningande positioner. Då har man mera sunda företag som är mer lönsamma. Och det är liksom ingenting som... Det vet vi allihop. Ja. Men det som det också ser ut att 0,7% av riskkapitalet går till unga, alltså till kvinnliga grundare. Till grundade företag. Och det där är ju väldigt otroligt skevt 2018. Ja. Så att där behöver vi jobba mer. Jag tycker det är jättekul med alla de här unga kvinnorna som man träffar på innovationssystemet i Uppsala som har riktigt briljanta idéer. Mm. Och de vill ju egentligen ta det här steget och kommersialisera. Men man funderar ju jättemycket. Liksom, hur tar jag min idé? Vad är förutsättningarna egentligen att starta ett företag och sådär? Hur kan vi hjälpa fler att våga ta steget och också se att man kan ha en ganska kort väg till en försörjning och kunna växa de här bolagen? Men jag tror så här, jag tror att kunskap är makt. Vi hade ett runda bordsamtal med 12 stycken unga kvinnor från Handels och från KTH. Mm. Alltså vi som startade Junior. Mm. Och det visade sig att man inte ens inom handel så läser man ett enda ord om investeringar. Mm. Så på något sätt är unga kvinnor exkluderande från den kunskapen. För män lär sig av varann. Det är storytelling. Mm. Och det är liksom en annorlunda värld. Vi har identifierat 6 A4-sidor med ord som bara används inom investvärlden. Som vi har döpt till en västska. Och det här är liksom, det är ett icke-inkluderande fenomen. Som är jätteintressant att se egentligen. Ja. Men som man verkligen behöver lyfta upp och se att det här behöver vi alla lära sig. Det här är ju grundkompetens i samhället egentligen. Ja. Och Bengt-Åke, du träffar ju också många av de här personerna som vd på Almi. Hur ser du då på den hållbara investeringsstrukturen? Vad är din tanke? Jag tror att man... Hallå, tja. Jag tror att det är många saker som samverkar till det bättre nu. Mm. Alltså vi har en kultur som gör att det är intressant att vara entreprenör. Mm. Det gäller inte bara i Uppsala, det gäller i hela Sverige. Vi har också en betydligt bättre kapitalsituation ska jag säga i Sverige idag än vi hade för 10 år sedan. Alltså det går att få tag på pengar idag och man kan nästan säga att de som ska ha pengar får pengar. Alla ska inte ha pengar, men man ska inte sätta unga människor liksom att riskera sin framtid på en hög belåning eller en tråkiga konkurser och så vidare. Så det måste finnas någon sorts balans i systemet. Och jag tycker det finns det idag. Och det som är det stora framtidslöftet i det är ju ändå hur hållbarhetsfrågorna verkligen trycks ut bland företagen, drivet av de unga. Och det kommer att driva på att vi får en mer jämställd investeringsstruktur. Det kommer driva på att vi får kvinnliga investerare och så vidare. Så att, tittar man på jämförelsesiffror idag från igår. Almi gör nationella mätningar på väldigt många olika saker. Och vi gjorde en tillväxtbarometer
bara för ett par veckor sedan, och då kan man jättetydligt se att andelen företagare som säger idag att de under 3 år framåt ska jobba fokuserat med hållbarhetsfrågorna, de är uppe på nästan 80%. Bara för 1 år sedan så var det på 60%. Så att det här kommer driva på. Med hållbarhet så får du mångfald, så får du jämställdhet. Så att det här är väldigt positiv utveckling, tycker jag. Absolut. Hur är det då? Du säger att man får pengarna, eller de som ska ha kan få dem i alla fall. Gäller det här även i de faserna när man sen ska skala upp och börja anställa och liksom ta det ansvaret när det faktiskt behövs lite mer pengar i varje påse? Om jag får bredda frågan lite grann, för det behövs inte bara pengar då. Vi pratade scale-up, vi pratade innovationsstöd och innovationssystem. Jag skulle vilja bredda och kalla det för företagsutvecklingssystem. Därför att vad företagen verkligen vill ha, det är en partner på den här resan, på den här tillväxtresan. Och idag kan man tydligt se att innovationsstödsystemet är väldigt fokuserade på första innovationen. Att få upp den, få ut den. Det är egentligen sen allting börjar. Och när man går från 2 till 10 anställda så ändras allt. Och går man från 10 till 25 så ändras allt igen. 25 till 50, ytterligare en gång, allting ändras. Och när man frågar tillväxtbolagen vad är de faktiskt behöver, så är det ledarskapsfrågor, det är personalhanteringsfrågor, personalanskaffningsfrågor, processfrågor. Det handlar om att få rutiner, ordning och reda, alla de här bitarna. Och där måste det här systemet finnas och kliva in. Det räcker inte att bara köra fram coola idéer, utan vi måste vara med. Och då kommer pengarna finnas. Därför att när man bedömer ett team och deras utvecklingsresa, då tittar man jättemycket på de här sakerna, för det är det som skapar någon sorts hållbarhet och återbetalningsförmåga eller avkastning, vilken sorts kapital det nu är. Och det är jättebra. Niklas, vad är dina tankar spontant? Ja, men några saker man skulle vilja kommentera på här ändå, när vi tittar på det här, liksom, att hur ser hållbarheten ut och jämställdheten i redan. Vi kan konstatera att Almi, som ändå är, de är bäst på marknaden får man väl säga nästintill, om man tittar på det stort, men det är ändå bara 16% som går till kvinnor. Så att det är helt okej att vara lite otålig och säga att det här, ja, det går framåt, men vi är inte där, utan det är en ganska bra bit kvar. Och jag tror att det är jätteviktigt här. Vi måste se till att det finns förebilder. Man får fram, det var rätt roligt att höra om eran Investia, kallar du det för? Det nya språket. Liksom, så. Den kanske man ska ta en titt på. Flera utav oss. Du får gå kurs. Jag får gå kurs, ja. Och jag tror också att det är mycket att hållbarhet kommer vara viktigt i det här, därför att det här ser svenska företag som en stor del i vad som skapar konkurrenskraft idag. Och jag märker det, jag pratar med många företag som både är stora och små, liksom, så att, och de på allvar ser att det här är en konkurrensfördel. Vi kan använda det här för att vinna kunder internationellt. Så det här ska vi jobba på och bygga vidare på, för det är en svensk styrka idag och vi kan göra det ännu starkare. Sen också när det gäller hela scale-up-biten och vikterna och hela det här professionella och allting runt omkring. Men också det här med att i scale-up, en av de allra viktigaste sakerna här, det är kunder. Du måste ha kunder i ditt scale-up. Hur får du det? Och det här med innovationsupphandling, funktionsupphandling, så det offentliga sektorn faktiskt kan vara kunder i detta. Jätteviktigt när vi står här också med representanter för region och annat. Vi måste vara de kunderna, och de stora måste kunna hjälpa till med det. För där är liksom, och det är klart att där ser vi idag, småföretagen idag, det är ju lönsamhetsrekord år för år för småföretagen i Sverige. Och det handlar ju delvis också om att det finns kunder, alla vi, som liksom att det går bra. Konjunkturen är bra, det går bra för Sverige, fler får jobb, får man också fler kunder. Och det är den viktigaste frågan för en företagare. Jag har kunder som kan betala och vill betala och vill ha mina produkter och tjänster. Ja, så är det ju. Och några av våra riktigt framgångsrika kvinnor är inom life science-sektorn. Och där ser vi till exempel Testa Center som är en enorm möjlighet att få egentligen goda idéer att skala upp och testa dem under riktiga förhållanden på ett sätt som inte har gått tidigare. Hur ser du egentligen på både på möjligheter med den här typen av satsning på Testa Center att locka till exempel internationella spelare till Uppsala, men också att få fler av de här idéerna att faktiskt gå igenom och kunna bli kommersialiserade? Ja. Jag tror att de är jättestora. Att kan vi använda våra testmiljöer, jobba inte minst med, liksom, med vårddata och annat sånt där som vi har, så att man inser att får vi ihop det här?
tillsammans med våra universitetssjukhus och annat. Då finns det en miljö som kommer vara väldigt spännande, väldigt intressant för många företag och ledande, ja, men liksom, ja, men ledande kompetens på området. Så kan man konstatera alltid så här liksom att när vi ska marknadsföra oss mot, för det är viktigt där, hur marknadsför vi oss som land och utåt och så här, vad är våran USP i det här? Och det är men vi kommer inte konkurrera med att vi betalar om de högsta lönerna, men vi har massa andra saker liksom, och det handlar om liksom hela livsstils- och livspusset och jämställdheten och dagis. Det finns massor med människor som värderar det väldigt högt, och det är en upps som vi ska bygga på och prata om på ett helt annat sätt. Och vi måste vara lite kaxigare, prata lite mer om vad vi är bra på. Ja, inte skryta, det gäller bara att lyfta fram sig själv, för att det är rätt mycket bass där ute som man ska igenom, det vet ju alla. Och det är vi för försiktiga, det är för mycket jantelagen fortfarande. Så att, så du får säga att du är fyra lite oftare och så får du bli trea sen. Jättebra. Och det är jätteviktigt att få in kvinnorna på styrelsenivå också. Du nämnde ju tidigare, Monica. Har du något bra idé om hur vi egentligen kan öka synligheten och få fler kvinnor att vilja ta styrelseuppdrag och öppna dörrarna för dem? Jag ska säga så här, när vi startade vårt företag Asynior Invest så har vi fått två frågor som är väldigt märkliga, tycker jag, när man träffar män i höga positioner. Och det ena är så här, har kvinnor verkligen pengar? Det är den ena frågan. Och det andra är så här, men det finns för få kvinnor som är styrelseutbildade. Och då är min kollega utbildat 500 kvinnor i styrelsearbete. Så det är liksom, det är något annat, alltså det är strukturella saker. Men så tänker jag också där, jag är helt övertygad om att den här högteknologin som vi har jobbat med, jobbat upp och byggt den här big data-molnet, som är ett sammelsurium av olika saker vi bara samlat, hade kunnat produktifieras och gjort på ett helt annat sätt och kommer konsumenten till nytta. Om det hade varit mera kvinnor i styrelsen som inte är så liksom intresserade av själva teknikbiten. Så jag tror att vi hade fått en mer liksom samhällsekonomisk vinst av att ha så att vi speglar hela samhället och inte bara halva. Både humankapitalet och kapital. Ja, jätteviktigt. Varsågod. Nej, men en annan sån här sak som en viktig sak är också att folk blir företagare till exempel och vågar bli företagare. Och där har vi konstaterat att ett av de stora problemen när vi tittar på att om folk ska våga ta ett steget och bli företagare, det är att man, ja men hur funkar det med föräldraförsäkring, sjukförsäkring, kan jag lita på det här, vad händer om jag blir sjuk och sånt där. Och det är ännu viktigare för kvinnor. Och det är en sån där som vi har precis tillsatt utredning för att vi måste se över det här i det nya liksom arbetslivet där folk går mycket mer mellan anställd och att vara företagare eller att ha en blandning utav det. Jag konstaterade, jag träffade naturvetarna. En tiondel av alla medlemmar i naturvetarna har ett företag vid sidan om. Liksom, man både är anställd men har också företag vid sidan om. Och det är fler kvinnor som är naturvetare än som är medlemmar där. Men jättespännande att liksom säga, men hur ska vi lösa det här så att man klarar av det här? För att det kommer vara jätteviktigt också för att bygga hela det här. För vi har en bra bit kvar. Ja. Vi har ju ett jättebra system och vi har en jättebra inkubator. Och Per, om vi egentligen skulle kunna trycka igenom fler goda idéer så skulle vi få ut fler bra lönsamma företag. Lägger Sverige tillräckliga resurser på inkubatorsprogrammet generellt sett för att lyckas med den här kommersialiseringen av goda affärsidéer? Och borde pengarna tydligare gå till lönsammare satsningar, det vill säga processer som bevisat gör en god ROI? Vad säger du? Då säger jag så här att vi, precis som vi samarbetar i Uppsala-regionen, så tror jag att vi kan samarbeta mycket mer. Det behövs kanske inte bara mer pengar, vilket oftast vi begär. Om systemet använder sig av oss och kanaliserar igenom pengar genom det regionala innovationsstödsystemet så kan det bli väldigt effektivt. För vi kan bolagen väldigt väl och vet alla kanske inte ska ha pengar, några ska ha lite mer. Så det bjuder jag in till. Vinnova har börjat med det. Vi kör något som heter Uppsala Product Market Fit där vi bjuder in och samarbetar med alla aktörerna här och coworking space, och det blir väldigt bra i det samarbetet och pengarna når rätt. Sen kan jag tycka då att vi genererar en viktig del i uppskalningen av företag. Hela nationella inkubatorsprogrammet som fördelas ut på 24 inkubatorer i Sverige är på 100 miljoner totalt. Och det är ganska många miljarder som finns runt omkring det som används för att gynna innovation och kommersialisering. Så det blir väldigt lite till verkstaden. Kanske ska skala om det och titta var det här är en stark region. Hur kan
Du växlar upp 12 gånger pengarna ännu mer. Om du lägger in 2 kronor, jag behåller 2, du får 10. Är det en bra deal? Ja. Då kan vi hantera fler bolag. Ja. Våga att differentiera det lite. Ja. Så Niklas, vad kan regeringen göra för att fortsätta stödja Uppsalas innovationssystem? Just Uppsala? Ja, absolut. Ja, du vet att det där, nu hamnar vi på... glider du på frågan. Så gör vi inte. Mm. Nej. Nej, regeringen väljer inte ut enskilda regioner på det sättet. Däremot så är det ju så att vi har ju myndigheter som sitter och prövar olika regioner mot varandra. Där till exempel Uppsala brukar komma ganska väl ut i konkurrensen. Men det är inte någonting som vi sitter på regeringen och säger att här får Uppsala mer. Och det kommer vi inte göra. Det kommer vi inte göra. Ett avslutande ord från Niklas. Vi har haft en bra diskussion. Vad upplever du egentligen här är viktigast? Och har du något tips till oss? Hur tar vi en topp 3-position när det gäller inkubation i världen? Allvarligt talat så tror jag att en av de stora delarna, det som man ser växer så kraftigt och som man utifrån, inte bara nationell nivå utan när man liksom kommer ut på internationell nivå, så tittar man på Uppsala vad det gäller life science och tycker att det är jättespännande det som händer där. Så att liksom att vi bygger ännu mer på det vi redan är starka på, det är en del. Det tycker jag är roligt bra. Och att få ihop det här med liksom digitalisering, allt det måste vara sektorsövergripande på ett annat sätt. Blir vi bättre på den typen av saker? Om vi kan testa saker i verkligheten och få till några av de här välfärdslabben till exempel i regionen. Det tror jag också skulle säkerställa att man får fler som kommer hit och vill titta och vara med. Och så att, annars så får jag väl ta med mig att Uppsala är rätt stolta, nöjda. Inte nöjda. Inte nöjda, bra. Nej, inte nöjda. Stolta. Jättebra. Stort tack till våra talare. Och Uppsala har ett innovationssystem i världsklass. Vi välkomnar fler tänkbara projekt och investerare till oss. Och alla ni i publiken, Uppsala växer. Har ni inte kommit förbi på länge, kom gärna och besök oss. Stort tack till talarna. En applåd.